krig som pågår i området. Det finns det i alla länderna här, Turkiet, Irak och Iran framför allt. Men de vi ska berätta om idag, det är de iranska kurderna, vars Kurdistan finns i västra Iran. Där har den kurdiska gerillan trängts ut och har nu sina baser i Irak längs gränsen. Rapports Bo Holmqvist har varit där och träffade bland andra en gerillachef som önskade sig många klappar till jul ur en vapenkatalog. För att föra krig behövs vapen och sådana är det aldrig någon brist på. Iran köper vapen av sina dödsfiender. Irak säljer krigsbyte från slagfälten tillbaks till Iran via mellanhänder. Och kurderna i krig med Ayatollah Khomeinis Iran sedan 7 år har aldrig haft några problem. A very large market in the Middle East in general and in our area too in Kurdistan because of the war between Iraq and Iran. So you can buy many things, especially what's important for us. You can buy very easily ammunition. And they are not so expensive. But nothing is for free. There's a cost to everything. Of course, you have to pay. But you see, before the Iran or Iraqi war came to Kurdistan, it was really very expensive to find, for instance, a rocket for so-called RPG-7. It's cost in Europe $200. But now you can buy it for $5 in Kurdistan. Why is that? Because there are many people who are cooperating or collaborating with both of governments, Iraqi and Iranian. They are taking enough ammunitions, but they are not using it, and they are selling. Or sometimes some officers or some people who had some sympathy to us, they are giving us without asking any money. Men den kurdiska gerillan föredrar att hämta sina vapen hos motståndaren, det vill säga hos den Islamiska republikens armé, att vinna dem i strid. Det är naturligtvis inte gratis, men ändå på sitt sätt värt sitt pris. Kurderna hävdar att det under de senaste 7 årens strider gått 23 döda perser på varje död kurdgerilla. Några pengar har man inte i överflöd, man har inga hemliga källor att ösa ur, inga okända välgörare. Så här kan en önskelista, en gerillaledares önskelista se ut när han formulerar den med vapenbibeln Janes i händerna. There is a very good French mortar, 60 mm, which is very useful for us and not very heavy. It is portable. For Peshmerga, it's very important. And it's a very good arm to attack military bases. And then, of course, there is another Sovietic arm, which is called the BTC. And this one is very important against the helicopters and the planes, you see. And it's not heavy, it's about 5-6 kilos, so everybody can take it very easily. Then, of course, we need some other rifles. For instance, there is a rifle, still Sovietic one, called Dragunov, which is very effective in the mountains. En gerillaledares inköpslista utan smussel för nästa generation gerilla, Peshmergas som de kallas, och som här får sin utbildning på de iranska kurdernas egen militärskola. Peshmerga betyder alltså den som vandrar inför döden, och döden kommer ständigt att vara närvarande i det här unga männens och kvinnornas liv. 5000 Peshmerga har redan dött i den 7-åriga kampen för frihet. Hur många måste ytterligare dö innan den striden är över? Bo Holmqvist i Kurdistan på gränsen mellan Iran och Irak. Så en mängd konstiga Han är en av den kurdiska revolutionens många hjältar och knappast en enda del av hans kropp är helt oskadd. På 7 år har han sårats 12 gånger och var kulorna har gått in, det visar han här. På 7 år har han inte heller sett sin familj, hustru och barn. Ändå tycker han inte att han har offrat nog för sin dröm om ett självständigt Kurdistan inom Irans gränser.
Och han förtjänar att bli trodd mot den här bakgrunden. والله فهمواني أو بس فهموا دبيت هارزقاري قالي كرد إما هر مبارزة كان وأجر صدا جار تريج برين داربوم يا ما قربو كجرم أنا هردز لمبارزة هالناقرمو هر رومو. Utsikterna för den gerillasoldaten och hans kamrater i partisanarmén är inte de bästa. Därför att de kämpar mot en överlägsen fiende. Det är ett Iran som förmenar dem självstyre. Och här lägger partiledaren, gerillaledaren Gassemlou ut texten vid en av de veckovis återkommande kvällsträffarna med partiarbetarna i högkvarteret i Ingermansland mellan Iran och Irak. Och hans budskap är att de iranska kurderna aldrig har varit bättre organiserade eller bättre rustade eller mera enade nu. Det stärker tron på framtiden, det inger hopp. Och om nätterna vandrar partisanerna in över gränserna till det iranska Kurdistan och biter som löss i Khomeinis päls. Men några får alltid stanna utanför, för dem har vägen hittills bara lett bort. Och det är flyktingarna, och de ordas det aldrig mycket om. Vad de hade, det förlorade de när Iran gick till attack mot de uppstudsiga kurderna i ett heligt krig. أود دجين أوني أود على خيوتان دانيو زندگين أو هيو أما أود دو مالن بيكون أو هناش نغزانم تشندن أو هنغزانم ما دو مالين بخوي حموير باز دا مالك دبي هاد باز دا مالك دبي أيوة أود دستانو بفرو باران دا باريو زندگين يو أو مش دبي رابيرين هتا بهاري كيو جاخو جاو حليش بهاري بياو فرحاني ديو خوش دبيو وعزكو والله جا پێویستی بۆ خۆت دەزانی پێشتین بەچە هەیە هەتوو عەوجێبەوە نییە هەموو شتێکم پێویستی پێیە ئەگە ببێ بەڵان نییە و حیزبی دموکرات دە ئیمکاناتیدا نییە و نە پێخەفنێ و نە ئاردن هەیە وەروە ئەگە ئەوەیەکی حیزب کۆمیتێ پێنەکە هیچمان بۆ ناتوە نە ژنمان ماوە نە ماڵمان ماوە نە خانومان ماوە هەموو ڕژیمی خومێنی سوتاندوویەتی و بەتاڵانی بردووە و دەربەدەری کردوین و پیا انتیزاری چاکەی و چاکەوە دەرکەوتەوە ئەگەر ژیانمان خۆش باوە دەر نەدەکەوتین تەفرقە نەبوونتە جێوەڕێەوە لەسەر بێ ئیدارەی و بێژیان و بێزیندەگی هەڵاتوین دەری کردوین و لە زوڵمی خۆمەینی هەڵاتوین نە خانوون ماوە نە مڵکن ماوە نە باغ و باغاتمان ماوە هیچمان نەماوە ئەوجا خۆشمانەکە بمێنینەوە دیارە خراپترمان لێرەکە. Över deras huvuden så rusar bokstavligen bomber och granater varje dag. För fronten går bara 2 kilometer härifrån och det är inte omöjligt att de tvingas att flytta på nytt. Men vem bryr sig egentligen om dem i hela världen? Vem bryr sig om dessa människor i deras ynkliga tält? Vem bryr sig om vad som händer med Kurdistan och vad som händer med de här människorna? Bo Harnqvist för Rapport i gränslandet mellan det irakiska och iranska Kurdistan. Och den... دەنگی کوردستانی ئێرانە Ja, detta är Kurdistans röst. Den rösten når in över bergen och bortom bergen. Den bär bud till gerillan men också till de 6 miljoner kurder som bor i det iranska Kurdistan och vars strävande är att få bestämmanderätt över sina egna liv och öden i ett självständigt Kurdistan men inom Irans gränser. Det här är helt enkelt dagens programtablå. Ett stycke Koranen, några nyheter om nattens strider mellan Khomeinis-soldater och den kurdiska gerillan. En betraktelse på temat den stora satan och prästernas terror. Kort sagt en typisk dag. Kurdistan vaknar. Den där musiken som ni hörde i början och som alltså utgör lyssningssignalen för Kurdistans röst för radion, den är hämtad i Gustav Mahlers 5:e symfoni, Dödsmarschen, och om man så vill så är den högst påtaglig symbolik för peshmergas, som kurderna kallar sina gerillasoldater, betyder det som vandrar inför döden eller på dödens rand.
och nästan 800 om året. Nästan 800 partisaner om året har överskridit den gränsen till döden under de 7 år som gerillakriget mot Khomeinis Iran har pågått. Det glömda kriget som det också kallas och som fortgår i skuggan av den större kraftmätningen mellan Iran och Irak. Det finns annars flera krig som pågår i det större. Kurdernas 15 miljoner människor är huvudsakligen spridda över 3 stora nationer, Turkiet, Irak och Iran. I århundraden har de strävat efter självständighet, ingenstans har de fått den. Och iranska kurder slåss nu på Bagdads sida mot Teheran. Och det finns irakiska kurder som slåss på Teherans sida mot Bagdad. Konstellationerna i framtiden vågar man inte sia om. Men det är lätt förvirrande och det är svårt att hålla reda på. Det är samtidigt uppenbart att det inte är kurder som kurder. Kurder lever i många länder och de är organiserade i många partier och organisationer med olika medel och mål och syften. Och det måste man säga med anknytning till dagens situation här i Sverige. Det här programmet ikväll det handlar dock uteslutande om de iranska kurder som har samlats i PDKI, det demokratiska partiet i det iranska Kurdistan. Ett parti som drog upp i bergen då Ayatollah Khomeini startade sitt heliga krig för 7 år sedan för att tvinga de uppstudsiga kurderna till lydnad. Ingen har så vitt jag vet någonsin misstänkt eller anklagat de kurderna för terroristisk eller subversiv verksamhet utanför det egna hemlandet, där de naturligtvis anser att de med all rätt kan göra vad de måste. Dessa kurder har idag tvingats ut ur det iranska Kurdistan som Iran idag håller med över 200 000 soldater. Idag har de kurderna flyttat sitt högkvarter hit till vad som på kartan kallas Daftar. Det ligger i vad som i 10 år varit ett ingenmansland mellan Iran och Irak. 500 kilometer långt, 10-20 kilometer brett, förbjudet vid dödsstraff enligt lag att uppehålla sig där eller 20 års fängelse om man inte kunde läsa eller skriva. Hit flyttade högkvarteret Daftar för 3 år sedan med irakernas goda minne. Härifrån dirigeras den kurdiska gerilla som natt efter natt från baser spridda längs gränsen slår in mot den iranska armén på andra sidan gränsbergen. Och det måste sägas, sannoliken ingen trasgerilla utan ett välorganiserat och målmedvetet uppror som ni ska få se. Det är lärdomen av den här reportageresan och dess resultat. Här kör vi in genom dalen och när den tar slut så är vi framme vid iranska gränsen. Men för att komma hit så har vi passerat igenom den irakiska frontlinjen där kanonerna och stridsvagnarna står uppställda sida vid sida. Daftar, högkvarteret, ligger här med många moderna bekvämligheter, fast lite annorlunda vi normalt tänker oss dem. Och i bergen runt omkring så vakar gerillan över oss. Husen är föga luxuösa men de tjänar sitt ändamål att ge skydd för väta och kyla. Här väntar man annars på att Khomeini ska dö. Vous avez raison, la mort de Khomeini va changer le scénario, mais il ne faut pas attendre la mort de Khomeini, et puis surtout il ne faut pas, disons, créer une situation où tout dépendra seulement de la mort de Khomeini. Nous luttons contre le régime de la République islamique avec Khomeini ou bien sans Khomeini, c'est ce qu'il faut faire. Ja, mycket annat så har man här i högkvarteret ett tryckeri. Där gör man 3 kvartalstidskrifter och en daglig bulletin. Man har också en vapensmedja som kan reparera 100 gevär i månaden. Lönsamt för en gerilla. Och ett bageri, 1500 bröd om dagen bakar man här. Och bagarna är bland högkvarterets högst betalda, för bröd är en viktig basföda för kurderna. Här inne gäller verkligen marknadslöner. En liten skola finns det här också som kunde vara bättre. Framförallt kunde den vara varmare och ljusare och renare. Men allt här präglas av hotet om uppbrott. Äter gör högkvarterets personal gemensamt varje dag till ackompanjemang av radiosändaren Kurdistans röst. Och naturligtvis så håller man sig med sin egen mulla, sin egen fältpräst, med Koranen i den ena handen och k-pistel i den andra. Är Khomeini en falsk profet? چونکی خمینی دژی صلح دژی
هرچی مقدسات اسلاماتی پیشل کردووە و بە غیری خۆش کەسی دیکە بە مسلمان و بە ئینسان نازانێ بەڵای ئەو قسەشە من لەخۆڕ ناڵم بە مەڕەکەوە دەیڵێم کە قورئان تەصیحی پێ دەکا ئینسانی زاڵم بە مسلمان ناخوێندرێتەوە بە دۆستی خۆڵا ناخوێندرێتەوە ئەمە مامۆستا دەستم داوەتە سلعی بۆیان دەست نەداوەتێ بۆ ژیان بۆیان دەست داوەتێکە بژرێندا ڕێی کوردستاندا ڕێی ئازادی کوردستاندا ئەمە بۆیان دەست داوەتە سلعی شخصێکی وەکی توپی بۆچ دەست داوەتە Oui, moi je manipule toujours ces trucs plus ou moins bidons, sans gants. Et après je mets les gants. Tu vois? Même mes instruments. Den enda hjälp som de iranska kurderna vetligen får utifrån är den som kommer från några franska medicinska hjälporganisationer. Och de får ofta som här plocka kulor ur sårade peshmergas som har varit på väg över bergen i många dagar och nätter eller till och med veckor på väg från slagfält till sjukhus alltså. Organisationen fulländas av den soldatskola som man nu har haft i 4 år och som påstås ha utexaminerat 3000 gerillasoldater under den tiden. På 2,5 månader så skolas de politiskt. De lär sig läsa och skriva hjälpligt om man inte redan kan det. Och de lär sig gerillakrigets grunder i realistiska övningar, för realistiska ibland. Här finns bara skarpa, inga lösa skott. Det här är Kakrafour, broder Rafour. Han har visserligen bara en arm, men den räcker bra. I Iran så har man satt ett högt pris på hans huvud för han påstås ha åtminstone 300 förstörda fordon och nästan 2000 döda soldater på sitt samvete eller sin meritlista, vilket man nu vill. Andra lärare här är gamla yrkessoldater ur shahens armé. Men Kakrafour har lärt sig sitt på egen hand, en kvalificerad instruktör för den här kullen av nya unga peshmergas. لشوێنێ کەڵک لەوەی وەردەگرین لە کاتێکدا کە بمانوێ مەسەلەن وەحشەت باێنێت دوژمنی حەملە دەکەین هەڵێ بووی بۆ حەملە بۆ سەنگەراتی دوژمن کۆندی لولەیەکی خەمیک تێ دەکەین و پڵیتەکەشمان بە زەمانی مشەخەس تەنزیم دەکەین دێرێ دەنێن ئامۆزشهایشی کە ئێمە دەیدین با تەوەجه بە شراتیژی کە لە کوردستانی پێشمەرگە بە نیسبەتی هێزەکانی ڕژیم هەیەە دوێتی پێشێ مەسەڵەن ئێمە لە ڕاستیدا ڕژیم لە زۆربەی دیهاتەکانی ئێمەدا پاگان داناوە پێشمەرگەیمە بەشی هەرامدەی لە حاڵی مەخفیدایە بە شێوەیەکی یعنی لاقتدا وەک پارتیزانێکی واقعی لە هەموو جێگایەکی هەیە بەڵام لە هیچ جێگاکی دیار نییە و هەر ئەو وەزیێتە بۆتە باعیسیەوەی کە پێشمەرگەی حزبی دیموکراتی کوردستان زەمان و مەکانی بە تاوانادە اختیاردایە و لە هەر شوێنێکی بە قازانج و بە مەسلحەتی بێ لەوێ شەڕەکە دەکا و لاقتدا ڕژیمی خومەینی ناتوانێت شەڕ بەسەر پێشمەرگەیمەدا تەحمیلکە. Il est probable que l'année prochaine, quand nous allons recommencer nos opérations militaires contre le régime de Khomeini, depuis le printemps, si on réalise, si on voit que le régime est encore plus faible, alors peut-être nous allons commencer à libérer des territoires, et pour de bon, mais cela dépendra certainement de beaucoup de facteurs. Ett halvt dussin kvinnor finns det här som tävlar med männen på lika villkor, sägs det. Här är detta konservativa manssamhälle ett oerhört experiment. Och att döda eller att bli dödade, har de tänkt grundligt på den här saken? Do you think that you can kill?
بالا فکرم دکتر بشکوجم بشکوجرم. Now you are a woman. Most of the Peshmergas are men. Do you think that you can be as strong and rough as the men? فرقيني هر وقت يكوين هر منيش طاقة وتوانا أوانم هيو. And you are sure that you can kill? هر خاطرتم. Will you one day perhaps marry, have children? نخير فكرم لكروت هو من بوي هات مدري هتاوكو سركوتن هر بيجمرقم. نا عشق نابي. بيجمرقة عشق نابي عشقي شورش بيجمرقة. زستان دیارە ڕێگای هاتوچۆ پێشمەرگەی بە تایبەتی کە ناوچەکان میلیتاریزە کراون ڕێگای هاتوچۆ پێشمەرگەی تا حدودێک ناخۆش دەکات لەبەرەوەی پێشمەرگە هێزێکی ئاوا پوشتە و پەرداخت نییە کە بتانی لە هەموو هەلومەرجێکدا لە هەموو شرایطێکدا بمێنێتەوە و مبارزە بکات جا لەبەرەوەی هەم ڕێگایەکان هاتوچۆ بۆ پێشمەرگەی تا حدودێک سەختە و هەم وەزعیەتیش کە حاڵی حاضر لە کوردستاندا وەزعیەیە بە ینی پێشمەرگە زیاتر ناڕەحەت دەبێ و زیاتر سەختی دەچێژێ ئەو وەزعیە مەسەلەن ئەو وەزعیەتە کە حاڵی حاضر هەیە میلیتاریزەکرانی کوردستانی بەسترانی ڕێگایەکان بە تایبەتی بەستنی سنوورەکان کە لە تەرەف دژمنەوە هێزێکی زۆر هاتووە بۆ مەرزەکان ئەوە تەئسیرێک لەسەر هاتوچۆی پێشمەرگەی دادنێ. Do you have the feeling that the Iranians are looking at us right now from those mountains? هەمووی تحتی نظری دژمنیەوە لە هەمووش ڕادەبینی و زۆر جار ئەو جێگایی کە پێشمەرگە تێدا هەیە بە تۆپ لێ دەدا و بە هەر سیلاحێکی کە بۆی بکرێ لێماندا بەڵام لە زۆر جێگا دژمن دەترسی ینی ناوێری لێماندا لەبەرەوەی کە عملیاتی لەسەر بکەین لەبەرەوەی کە کەمینی بۆ دابنین ئەوش حیسابێکی بۆ ئێمە دەکات. Bakhåll och nattliga överfall på mindre baser, det är några av gerillans favoritmetoder. Och den kan slå till så djupt in som dryga 10 mil in på iranskt område. Efter noggranna rekognoseringar förstås. Sårad 8 gånger är en veteran som Kakarim. För bara några veckor sedan, den 14 november närmare bestämt, ledde han en operation in i nattmörkret. من با توجه به ول فرقه سیاسی نظامی حزب دوره باشم دیگه به تایب دوره تخریب چون لما سیرو تخریبی و آوان منظور پیوسته و احتیاجه عادتم پیان کردو اتوانم بیشم به ظرفی چالکی کسی میدان مینم کردو مینه کان به چند جور بن بعضی کان مینیاب کشف یعنی که بلان بعضی کان بدست گریان در حدودی 6-7 دانه مین. Och runt omkring här ligger resten av nattens krigsbyte. بيسيميكي بي ار سي حفتها حوتي من عملياتك هو تليفوني كان اللي قير نسياق بهذا اما في شيء كلاشينكوف فكاني هو اقول لها بيجي كان أو ترزي كاركينيا باستن. Tell me, can I ask you something? Yes. Let me ask. Yes. Let me ask you about this one here. Can you take that one? Can you pick up that one? What is this sign here? What's that? أو ماركي جمهورية إسلامية أو قير مسياقة شنو أو شباب درجة كاباش كجاجة ستوزي بتواجد معلوم ناكا رنجة بدور بينك باش توابي. And this is the sign for Allah. Allah لسير مسياقة. Made in Iran. Made in Iran. 5 fångar tog man, resten dödades. En kurd, också han tvångsrekryterad från skolbänken, överlevde genom att inte göra motstånd. If you return, do you think that something would happen to you? لا والله خطري بو من هز
مثلا هر فشارێکتێنە ملیەمان کە مەزەڵان ئێوە خەستەن پایگاتانە لە دەستداگە هەر بۆ خاتریەوە شاید بێت مدەتها زیندان بکرێت بۆ دونوباڵی زیندانەکەی جەزر و جەوە و شکنجەمان بدەن. Men det finns andra större fängelser och det finns fångar som tycker annorlunda och som gärna återvänder hem. Det här fängelset har just nu ett 50-tal gäster. Det har haft det dubbla antalet. Men allt efter sinnelaget så skickar kurderna hem dem efter vederbörlig omskolning. Vi kan ju inte hålla dem i evighet, säger man. Och döda dem, det kan vi ju inte heller. Men i 17 månader så har den här 22-åringen suttit här och han har inte ändrat sinnelag. Han återvänder till fronten om den islamska revolutionen kallar. روحیه اینچه آیا من بعد از اینچه از اینجا یا هر کدوم از زندانیا برگردن آیا روحیه زنجیشون باقی مونده باشه یا نه اگر چه روحیهشون خوب باشه چه برمیگردن ولی روحیهشون بد باشه در جاهای دیگه میرن خدمت میکنن یا اینچه بعضیا هم هستن که میرن بیخیال میشن کاری دیگه به زن ندارن چون زن شوخی نیست با مشکلات زیادی باید آدم روبرو بشه زندان داره ممکنه جاهای دیگه باشه زندانهای دیگه که زندانی رو تحت شکنجه و اینا قرار بدن ولی خب اینجا که الحمدلله هیچ از این مسائل نیست. Man blir naturligtvis inte peshmerga, kurdisk gerillasoldat för pengarnas skull, men lön det får man. En ungkar 600 iranska toman i månaden, det motsvarar ungefär 60 kronor. Och är han gift så får han 12-13 kronor i tillägg per månad för varje barn under 4 år och dessutom 30 kronor för hustrun. Valde gerillasoldaten istället att han rollerat sig i den iranska armén så skulle han få minst 4-5 gånger så mycket. En peshmerga kostar genomsnittligt med mat, kläder och husrum, vapen etc. inte mer än runt 300 kronor i månaden. Och det låter ju som en krigskassörs önskedröm. Men för en gerillachef utan mecenater så betyder det ändå att han måste balansera en budget på uppemot 100 svenska miljoner. Var kommer de här pengarna ifrån? Ja, vi ska titta på ett svar. Morning. Mister. هذا إيراني. بله تشکیل شو کی امرایا عراقیه عراقیه كاتشوال دينار كاي شو دينار هل دوبار دينار بسنديه دينار ب 50 من دينار السلام عليكم السلام بخير بو خدك له 50 من ينقو لا لا 200 من كم ده لديناري قرا لا او فلان 8 دكاتشان دكات 200 من ترى بعد دينار دكات شوال دينار شوال دينار لما اتمنى هي بوت منك زعما شاد دينار تمشي فاتو دينار كده من ولا أنا فين بتمنى باكنا بس أنا بودك إنه ده ما نانا كان لا والله فين مراجع Härifrån får kurderna sin huvudinkomst. På massor av ställen längs den 50 mil långa gränsen mellan det iranska och irakiska Kurdistan går de gamla smuggelvägarna över bergen. Och i skuggan av de iranska bergen och kanonerna har gerillan upprättat sina egna tullstationer. I genomsnitt så tar man bara 2% av varans värde i tull och det är oändligt mycket billigare än den officiella tulltaxan. Det här är en mindre tullstation, den tar inte in mer än kanske 1 miljon kronor om året. Men den största tullstationen drar in runt 4 miljoner. Det är alltså massor av miljoner som strömmar genom de här tullstationerna. Både iranska tonams och irakiska dinarer. Och det förekommer också massor med förfalskningar, de flesta ganska klumpigt gjorda. Låt oss se på några som just kom in i den här tullstationen. Det här är en riktig irakisk dinar och tittar man upp mot solen så ska man se hur det i spegeln till vänster löper en arabisk hingst. Men den här sedeln är definitivt falsk. Inte nog med att den har samma nummer. Alla sedlar som kom samtidigt har samma nummer. Utan här finns inte heller någon edel arab i spegeln till vänster. På den här stationen passerar över 100 mulor om dagen och var och en bär ungefär 200 kilo.
In i Iran så bär de kläder, Nescafé, ris, matolja, te, whisky, tvättmedel och elektroniska varor. Och in i Irak i motsatt riktning så kommer mattor, pistagenötter och valnötter, fotogenkaminer och honung till exempel. En flaska whisky köpt i Irak kostar ungefär 60 kronor. Tullen här vill ha ett par kronor och sen kan den säljas i Iran för 160 kronor. Ett kilo honung som har köpts i Iran för 13 kronor belastas bara med några 10-öringar i tull och priset i Irak ungefär 30 kronor. I 7 år har tullarna funnits och förutsättningen för dem och för de här siffrorna är naturligtvis också den intensiva svarta valutamarknaden. En irakisk dinar som officiellt noteras i över $3 är på den svarta börsen bara värd $1 som i sin tur köper 50 till 60 iranska toman. Grovt räknat så är alltså en svensk krona på svarta börsen lika med 10 toman. Det är nu inte bara tullinkomsterna som håller grillan i det demokratiska kurdiska partiets tjänst gående. Det är ränteinkomsterna också på de miljoner som man räddade under Shahin och Khomeini. Det är försiktiga skatter bland landsmännen. Men att driva en gerilla kräver alltså en omsättning som ett medelstort företag. Plus adrenalinet och entusiasmen som håller rörelsen levande. Peshmergas är inte några supermänniskor, också de svär över de branta backarna i bergen som bara går uppför och sen åter uppför. Lösa stenar, våta stigar, regnet, solen, tillvarons vidrighet. Men de är väl tränade, de är väl rustade och väl organiserade. Se här till exempel hur de tar hand om den här flickan som har sårats av de iranska bomberna och nu medvetslös, ännu omedveten om att hennes syster dödats, pilsnabbt bärs över bergen på Bor till närmaste sjukhus en halv dags marsch därifrån. Vi däremot är på väg åt andra hållet tillsammans med Kaknabi som är förste kommandant i det här området som sträcker sig här in i Iran. سپاس دکم کاروان لسر خطا لا والله باشه قرات سرخت قصبك باش بجوا متى ديت سرخت. Här har vi tagit terast hos en fåraherde och hans döttrar och Kaknabi passar på att kontakta hemmabasen. Men här är vi faktiskt inom synhåll för staden Nusud. Here is Nusud. This side are Iranian soldiers on the right side. On the right side, between stay Peshmerga from left side, and the left side the Iraqi government. Nusud är den sista stad i det iranska Kurdistan som kurderna alltjämt håller. Det var en provinciell och pastoral idyll på sådär en 4-5 tusen människor. De flesta av dessa har flytt, men de blåste ordentligt om sig när de reste. Idag så bor bara några få familjer kvar som har klarat sig undan bombardemangen, som till exempel den här lilla bagerskan. Kom här nu. Nej. Aj والله قلت يوم. إسمه كسم يا لا هل هم تاقنا من تاتم. Nusud ligger just i korselden mellan Iran och Irak och från fönstren blickar man rakt in i de iranska förläggningarna till synes öde men i själva verket fyllda av den islamska republikens soldater förstås. Nusud är en stad som praktiskt saknar verklig strategisk betydelse men som de iranska kurderna har offrat mycket för och där de biter sig fast, för symboliskt är den mycket betydelsefull. Här är också dagens herrar. Men runt omkring i Iran så är de herrar först efter nattens inbrott när iranierna låser dörrarna om sig och stänger ute otryggheten. De iranska kurderna är fördrivna ur sitt eget paradis. Det går inte en front genom Kurdistan, det går hundratals eller rent av kanske tusentals. Målet, ett befriat folk, tycks det inte avlägsnare än någonsin idag. Siktet alltså inställt på framtiden, men kommer ens Iran efter Khomeini att acceptera det kurdiska kravet på självstyre? Och Dr. Gassenblou, evig optimist som en gerillaledare ju måste vara, är han på en gång vakt och fånge i en omöjlig dröm? Inte, säger han själv. Après 7 ans de lutte, après 7 ans de propagande et après 7 ans que le gouvernement
a utilisé tous les moyens pour provoquer le peuple kurde contre nous, nous sommes un parti qui est aimé et apprécié par le peuple kurde. Donc, je ne vois pas aucune raison pour le pessimisme. Et puis, certainement, je suis optimiste parce que ce gouvernement n'a aucun programme pour résoudre les grands problèmes du pays, les problèmes sociaux, économiques, militaires, politiques. Et d'ailleurs, ils ne sont pas capables même de le résoudre parce que cela est contre la philosophie même de la République islamique. La République islamique, c'est un régime de Moyen-Âge condamné par l'histoire et par le peuple d'Iran. Donc voilà d'où vient mon optimisme. C'est pour ça, je pense que bien que historiquement, c'est une république qui ne sera pas très longue, dans la vie d'un être humain, 7 ans, 8 ans est un peu long, les gens s'impatientent, mais pour l'histoire, 10 ans, 15 ans, ce n'est pas beaucoup. Et ce régime va être vraiment balayé par l'histoire. من گزاریوە لە چواردەوری پێگەکە هەمووی مینی چەندراوە سەرڕایەوە لە پێگەکانی دیکەوە احتمالی ئەوەی هەیە کە دوژمن بێ بۆ هاواری ئەو پێگەیە بە مەحزیەوەی کە ئێمە دەستمان کرد بە تەقە و هێرشمان کردە سەر و پێگەی هەمومان دەبێ لەباری جغارە کێشانەوە لەباری بێدەنگی ئەبێ ئەوانە بپارێزین بۆی کە بتوانین تەرحەکەمان بەباشی بەڕەوە ببین ئەو شوێنانی کە بۆمان دیاری کراوە دەبێ لەباری ئەمنیەتی و لەباری ئەو شوێنانی کە دەمانوێت زەر ببووشین حتممە ئەو کار ئەنجام بدەین جا هیوادارم سەرکەوتوو بین لە کارەکەمانە و ئەو مەساڵانە لە نەزرا بکەین ئێستاش بەڕێکەوین بۆ ئەو کارە و ئەو مەساڵانەی دەبێ چای بگرین بەڕێ شاهی جدید هنوز رژیم تازه ها با دست پاچگی به سرکوب آنها پرداخت و در این میان اولین قربانی خلق قهرمان